Hej, Johan heter jag, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och jag vill visa en grej som jag har på mig idag för jag blir glad över det. Jag har börjat bygga Student Matrix 3.0. Och om du har hört talas om Student Matrix förut så vet att det är ett sätt att hålla reda på elevmatriser, bedömningsmatriser, kunskapsmatriser. Vad man nu vill kalla det för många elever på en gång. Så att du kan kopiera upp matriser, uppdatera många på en gång, läsa av dem, skicka mejl till elever och en del andra saker utan att behöva göra jättemycket manuellt arbete. Student Matrix 2.någonting som är senaste nu är ganska knöliga att använda i sitt användargränssnitt, och det har blivit eller blir betydligt bättre nu i 3.0. Det kommer dröja ett bra tag till innan det här är klart, men jag vill ändå visa hur det ser ut just nu. Och jag tänker att det ska funka. Här har vi en lista med elever, och istället för att vi har en meny med massor med olika menyval i, olika actions man kan göra på elever, så har jag ett val här nu som heter Process Student Sheets. Klickar man på den, och så fanns det lite andra grejer som jag använder nu medan jag utvecklar, men det är en annan grej. Oops. Jag var inte så snyggt bort med det. Så. Här väljer man från en lång lista, nu är den kort, vad man vill göra med eleverna. Om man vill göra ruta i grön, eller om man vill skicka mejl, eller vad man nu vill. Och så får man upp en beskrivning på vad den här åtgärden gör. Just nu så har jag bara en exempelgrej, så här fetstila elevnamnet. Men det kommer mer så småningom. Så kan man göra det på alla elever, på de som redan är valda, eller välja om vilka elever som ska behandlas. Då får man upp en lista, säger att de här tre ska processas, eller de här elevraderna ska behandlas. Ser att det blir ettor här, kryssar man ur så blir det nollor på det viset. Och sen kör man. Och här som sagt, det är bara fetstilat och det är inte så spännande. Men det skulle kunna vara, gör de markerade raderna, rutorna gröna för eleverna eller vad man nu vill. Det är typ det. Tycker att det här verkar spännande och intressant, skriv gärna en kommentar på YouTube eller twittra till mig. Jag har namnet Magister Falk på Twitter, ett ord. Jag lyssnar jättegärna på förslag på hur du tror att gränssnittet kan bli bättre och smidigare. Speciellt i den här fasen när jag sitter och kodar mycket, för att då är det fortfarande lätt att ändra på grejer. Yes, det är det. Vi hörs och ses säkert en annan gång. Ha det så bra.